Ja, Björn Ravemark heter jag och jag har jobbat som projektchef på Helsingborgshem. Och Helsingborgshem är ju allmännyttan i Helsingborg. Vi har cirka 12 000 lägenheter och med det är den största aktören på hyresmarknaden i Helsingborg. Vårt företag har en värdegrund som säger att vi vågar, vi utvecklar och vi bryr oss. Och vi känner att den värdegrunden är någonting som vi ofta använder i våra projekt. Och inte minst i Kungsörnen-projektet där vi har försökt att via vårt sätt att vara utmana byggmarknaden och jobba oss fram för att kunna påverka och inte minst kunna påverka klimatpåverkan i våra nybyggnadsprojekt. Så då ska vi dra oss igenom detta projektet här. Projektet började faktiskt redan 2017 när vi bestämde oss för att vi skulle gå från ord till handling när det gällde de här frågan med klimatet. Jag var uppe mycket på diskussioner om klimatet men det skedde inte speciellt mycket. Vi bestämde oss för att vi skulle gå ut med en förfrågan och att vi skulle bygga med trä. För det var det som vi ansåg var lösningen. Så vi gick ut med en förfrågan på en massiv trästomme. Tog fram ett förfrågningsunderlag och gick ut med detta och fick svar ifrån en entreprenör. Tyvärr var ju det då ett alldeles för högt anbud, i princip dubbla kostnaden jämfört med vad vi hade haft tidigare för att bygga de projekt vi hade byggt de senaste året, vilket vi hade jobbat väldigt mycket med prefabbetong i de projekten. Vi fick en möjlighet att gå igenom detta anbud tillsammans med den entreprenören som hade lämnat och det visade sig då att det var väldigt dålig konkurrens i leverantörsreden plus att entreprenören i fråga kände en viss oro inför att bygga med trä eftersom de inte hade gjort det tidigare, vilket innebar att det var stora riskpåslag. Det innebar att vi inte kunde genomföra utan vi fick avbryta den här upphandlingen och omgruppera och tänka lite nytt istället. Så vi valde då efter att ha diskuterat det här inom företaget att gå ut och göra en ny upphandling där vi helt enkelt måste få någon form av genomförbarhet också. Det var ju lite diskussioner i förra redovisningen här också just om kostnader och att klimatet är ju extremt viktigt, men så är ju även genomförbarheten. Vi måste kunna bygga hyresrätter som folk har råd att bo i. Och därför så funderade vi lite grann på, okej, men efter att ha varit på många seminarium och liknande så kom fram till att vi kanske inte ska styra på materialvalet, utan att det borde egentligen den som har bäst koll på det utifrån konstruktionen, produktionsmetoder, kostnader och samverkan mellan dessa. Så vi valde helt enkelt att gå ut med en förfrågan igen på samma projekt där vi inte ställde några krav överhuvudtaget utan vi lämnade stombiten öppen och även då valet av produktionsmetoder och liknande. Vi hade hittat BM 1.0 som vi kände var ett tillräckligt bra verktyg då att använda utifrån att den var gratis och innebar att vi inte uteslöt några anbudslämnare utan alla hade möjligheten att lämna vårt anbud. Vi satt och funderade också på vad är egentligen klimatet värt? Och någonstans utifrån att vi faktiskt måste få fram klara ekonomin i projektet så satte vi helt enkelt att anbudssumman fick bli 80% av utvärderingen och klimatpåverkan blev 20%. Och resultatet utav detta då är att vi fick ju faktiskt in det lägsta anbudet hade ju även den lägsta klimatpåverkan. Och resultatet utav det är ju att vi inte gick in och berättade vad som skulle göras utan att det faktum att anbudslämnaren kunde hitta det som var det optimala. I detta fallet var det NCC som lämnade det bästa anbudet.
Så här i efterhand, efter att ha fört diskussioner med NCC, så såg man ju verkligen att de, till skillnad från de andra anbudslämnarna, gick ju väldigt tidigt in i och bestämde sig för att de skulle få ner klimatpåverkan här, eftersom de gjorde flera olika kalkyler med olika typer av stommar i ett väldigt tidigt skede. Medan det kändes som de resterande anbudslämnare mer sa att så här vill vi bygga, och sen gjorde man en klimatberäkning på den. Det är nog det sättet som NCC har jobbat fram sin kunskap i det här projektet, och även för att kunna ta projekt senare. Det viktiga är ju att våga släppa och bara ställa krav på de bitarna som är det viktigaste för oss. Här finns ju väldigt mycket krav redan idag genom att BBR ställer mycket krav. I övrigt så har vi en stor kunskap på vilka material vi vill ha, hur en lägenhet ska se ut och liknande. Så att de bitarna var väldigt väl beskrivna i entreprenaden. Till exempel att vi gärna vill ha B-krav på ljudet mellan lägenhetsskiljande väggar. Det vi tidigt här också sa är ju att eftersom det finns så mycket nytt och hade hört en hel del i branschen om problem med uttorkning av betong och liknande, så sa vi att vi ska inte ställa några krav på tiden här, utan att det får den leverantören som gör projektet bestämma att när de kan vara klara, utifrån att vi inte ska behöva forcera någon uttorkning och använda en massa energi i onödan till det. Och som jag sa innan här, är just att vilken typ av produktionsmetod vill vi ju att entreprenören skulle ställa i förhållande till kostnaden och klimatpåverkan. Som det var prefab eller platsbyggt, betong eller trä, det blev upp till anbudslämnarna. Sen är det ju som så är ju att man ska ju helst leva lite grann som man lär också. Så att de delar i projektet som man faktiskt beskriver och trycker in i förfrågningsunderlaget bör man ju kolla av, så att det har så liten påverkan som möjligt även det, så att inte vi ökar klimatpåverkan genom våra val, och sen så ska entreprenören försöka kämpa ner dem, utan att man gör det tillsammans. Jag känner ju att det här projektet, eftersom vi var ute så pass tidigt och gjorde vårt första försök att handla upp på detta viset, så var det väldigt viktigt att vi, när vi kom in i projektet sen, fortsatte att samarbeta och se till att göra den minsta klimatpåverkan vi någonsin kan med vårt projekt. Vi har genom hela projekteringen och alltihopa jobbat väldigt tajt tillsammans, vi beställare, NCC som entreprenör och betongindustri, när det gäller att lösa frågeställningarna runt om hela klimatpåverkansbiten, för att projektet skulle bli så bra som vi någonsin kunde göra. Vi valde ju detta projektet att konkurrensutsätta de här bitarna, för vi kände att det var ett bra sätt. Successivt nu efterhand som kunskapen ökar i branschen, så finns här ju en möjlighet att kanske jobba med partnering istället. Så att det finns ju många olika sätt, men det viktiga är ju att samarbetet sker. Det är ju som så är ju att vi som beställare och stora beställare har ju ett jätteansvar här när det gäller klimatpåverkan, att ge alla aktörer i branschen en möjlighet att bli bättre, så att vi tillsammans kan se till så att byggbranschen drar ner klimatpåverkan i byggskedet ju. Där finns otroligt mycket kunskap, och det gäller bara att knyta den till sig och jobba vidare på det här spåret. Det börjar bli klart. Vi har haft inflyttning i låghusen som man ser i framkant på den vänstra bilden här, och i december så kommer vi att flytta in i det första huset och åttavåningshuset, och sen i januari nästa, och sen efter det så kommer vi kunna göra en riktig ordentlig utvärdering och se vad slutresultatet blev på det här projektet. Men alla indikationer visar än så länge på att det här kommer bli riktigt, riktigt bra. Och
Det tror jag att Nilla från NCC och Jonas från Betongindustri kommer att berätta om.